viktigaste beståndsdelen för att fler ska vilja flytta till Norrbotten? Det är mycket bilden av Norrbotten. Ett Norrbotten som sprudlar av tillväxt, men också att vi lyfter upp alla företag som är framgångsrika, att vi lyfter fram den fantastiska natur och kultur som vi har. Hur gör ni någonting i regeringen för att främja tillväxten i Norrbotten? Absolut. Det stora projektet Norrbotniabanan. Under den här knappt 9 månader som vi har regerat så har vi satt igång Norrbotniabanan. Och det är ett jätteviktigt tillväxtprojekt för inte bara Norrbotten utan för hela Sverige och också för EU. Vilken betydelse har Norrbotten för Sverige? Norrbotten har ju en jättetillväxt och är ett stort exportlän och kommer också att generera stora framgångar för Sverige som helhet just genom sina starka företag.